Hon sitter och pajlar i timar nu. Pajlar i familjens slut. Klimatet ner och skiden blir upp. Hon sitter och pajlar i timar nu. Okej, vad svarar jag? Yeah, det är en pajlar i fjäll. Okej, du får fika med. Ge detta, ge för lite mer. Vi sa det för dig. Hon gick i flera parter med min och du. Hade som är och sätter in var det var sluta eller lille bög. Hon sitter och pajlar i timar nu. Och vi rullar kullerna. Eller och pajlar i fjäll. För det bästa sitter i tjej. Ge detta, ge för det.